kompis. Skål! Vi dricker ur varandras krokar. Åh, oh, fy fan! Nej, fan. Det funkar. Ja, men det blir lite mycket nu. Ja, det var ju gott. På disken. Jag vill inte dö! Jag vill inte dö! Jag vill inte dö! I hennes stora trut. Obser, stickte på en väldigt gungig brygga. Den gungar ju inte. Den gungar sig in i helvete. Det jo, det gjorde den visst. Det rör sig visst, du fan. Oh, yes. Ser du båda oss? Ja. Okej, jag börjar. Filmar upp? Ja. Nej, jag är mörken! Ska du slå framåt igen? Du går fram. Det är det jag vill säga. Filmning på gång. Det är jag som har klätt dem. Anna Elise Nilsson. Du måste ju tända lampan här inne. Du är alldeles mörkt. Vänta på mig. Nej.